God afton! Eller dag, när ni nu ser det här. Det som saknas i spelet är ju såklart lite ljudeffekter. Det är ju tvär tyst. Jag vill ha lite ljudeffekter på spelet så det tycker jag vi tar och eh, snyggar till. Jag vill ju... Vi kan börja med level 1 här. Jag tycker ju att eh, vi ska ha någon bakgrundsmusik i spelet. Och, eh, jag har ju en soundsmapp med lite bakgrundsmusik. Vi kan lyssna på bakgrundsmusiken. Ja, men sen där har vi lite bakgrundsmusik. Han höja volymen för er nästa gång så ni hör någonting också också. Eh, här har vi lite bakgrundsmusik. bra Jag vill ha bakgrundsmusiken alltid. och eh, Det jag kan göra är att dra bakgrundsmusiken och släppa på kameran exempelvis. I kameran så får vi då en komponent längst ner som heter en Audio Source och den vill vi köra Play on Awake på. Så varje gång som spelet startar så börjar det där ljudet att spela. Det här är inte det bästa sättet men vi kommer till bättre sätt lite senare. Om vi tar exempelvis våra Coins. Så om jag vill spela upp, om jag vill spela upp det här ljudet. När jag kommer över ett coin så skulle jag kunna dra coin sound till ett coin. Det finns två anledningar till varför det inte är en bra idé. Om vi tänker på vad händer med ett coin när vi kommer över coinet. Vi kör ju en Set Active Falls på myntet så om vi börjar om vi om vi går över myntet så deaktiverar vi myntet och sen spelar vi upp en ljudslinga. Det går ju inte så någon annan än själva myntet får nog vara kontrollant av det här ljudet. Varför inte göra som vi brukar och säga till våran Robot Guy att eh, spela upp ett ljud när vi kommer över en sån här grej. Så hur gör vi då det? Ja, vi tar och eh, hoppar till Robot Guy och eh, vad har vi? Vi ja, har våran Robot Boy. I våran Robot Boy så lägger vi till en komponent som är en Audio Source. Det finns flera olika grejer, bland annat en audio source. Play on Awake vill vi inte ha. Vi ska ju plocka upp ljud, eller vi ska plocka upp coins. Och när vi plockar upp coins ska någonting hända. Så vi lägger till en audio source till vår robotboy och hoppar in i koden för nu är det i kod som vi vill spela upp det här. Okej Okidoki! första vi vill göra är att skapa oss en referens till vårt ljud. Vi behöver dessutom skapa en... Vi skulle kunna skapa en referens till våran audiosource men än så länge så är det bara ett ljudklipp som vi vill spela upp. Så det räcker om vi helt enkelt lägger till det här coin sound i vår... Vi, skulle kunna, vi kan vara konsekventa för ovanlighetens skull. Och det som vi vill göra är att lägga till en Audio Source. Audio Source, och vi kan kalla det för My Audio Source. Det är robotgubbens Audio Source. Och när vi startar spelet så behöver vi ha reda på vem är vår Audio Source. Och vi kan väl säga Get Component och hämta in komponenten Audiosource. På det där sättet så har vi då fått en referens till vår Audiosource. Sedan så behöver vi ju se till att den här på något sätt kan spela upp ljudet så vi kan väl säga att den här komponenten som vi hanterar med Audio ska vara just det här Coin Sound. Så vi säger eh, My Audio Source är lika med den där Get Component. Skulle kunna förresten, jag tänker efter istället för att säga My Audio Source, vi skulle kunna eftersom det är just ett Coin Sound. så döper vi det där till Coin Sound istället. Vi vill ju bara använda en ljudeffekt på den här. Så. Vi gör oss en coin sound. se till att det där är en public variabel för att kunna hantera den ifrån gränssnittet. Om det är en private så kan vi inte hantera den från gränssnittet så vi ser att det är en public audio source. Sedan i startfunktionen så ser vi till att hämta in den här komponenten. Sen behöver vi spela upp den. När vi har plockat upp ett mynt så tar vi och inaktiverar objektet, ökar våran poäng och det vi vill göra också är ju att spela upp ljudet så vi säger coinsound.play1shot. Då spelas ljudet upp helt enkelt. Nej, förlåt. Vi skriver audiosound.play Play det där ljudet. Play one Shot funkar ju bara på Audioclips. Så när vi går över ett coin är då tanken att vi har en Audio Source. Vi hämtar in komponenten Audio Source så att vi får en referens till var i världen vår Audio Source är. Och när vi går över våra mynt när vi har gått över något som är taggat som coin då byter vi k score text och så vidare och säger till vår ljudeffekt att playa upp sig Hoppar tillbaka till unity i våran eh, robotboy vi är på våran robotboy den har en audio source och den som ska spelas upp är vårt coin sound så nu har vi en audiosource på våran Robotboy som spelar upp coin sound. Och vi har en audiosource på våran kamera som spelar upp bakgrundsmusiken. Vi tar och sparar och testar vårat spel. Jag har lite bakgrundsmusik. Vi är på level 1. Plockar upp coin och det säger pling så fint. Varje gång som vi plockar upp coins så säger det fling. Skulle kunna lägga till en ljudeffekt på när vi går på elden också, där vi börjar om. Men skulle kunna lägga till en ljudeffekt på det där också. Men eh, ja, sådär. Det får bli bra så. Eh, jag tänkte bara nämna här att eh, vi har ju ett sprite sheet som ser ut på det där sättet. Sprite sheetet innehåller alla delarna som, som vi ah, har i det här spelet. Låt oss säga att det är någon annan grej jag vill ha. Jag vill ha en... Eh, kanon eller någon ros eller någonting. Jag kan editera mitt spritesheet. sheet, lägga till, om jag ritar en fin ros här, jag kan inte rita, så jag lägger till en ros här i alla fall. Och om man plockar upp någonting så ska vi, om, om vi plockar upp en ros så ska vi få den här rosen. Jag kan då lägga till och rita en ros i mitt nya spritesheet och definiera upp den här ytan och ge den ett namn, ros exempelvis. Och sen så kan jag då använda den här. Nu funkar inte just den här eftersom jag gick innanför boxen som eh, trädet har såklart. Men eh, ni är med på grejen i alla fall. Så på det sättet så kan vi då kasta ihop ett eh, litet 2D-plattformsspel så här. Det gick väl snabbt och smidigt. Det finns mycket mer man kan göra med det här spelet, men eh, någon gång får det nästan räcka så vi gör det nu. Ja, ha det bra, hej då!